Lägren de såg, det var barackerna, och på den baracken kunde vi vara ganska många, och vi hade sängarna, tre som där ovanpå varandra och sånt där. Så sov vi alltid två varje säng. Och hygienin, det var fruktansvärt. Toaletterna, det var ute på gården, och det var alltid var de fulla, så vi kunde, det var hemskt. Vi kunde knappt tvätta oss och knappt, ja, det var fruktansvärt. Ja, och kläderna? Kläderna hade vi, de kläderna när vi kom på lägret, så behållde vi dem hela tiden. Och de hade målat sån där kryss, både fram och bak på de kläderna, så vi fick behålla dem. Och så hade vi märken? Så hade vi märken, exempel på armen. Och då hade vi nummer, jag hade nummer 95 335, och så hade jag en P som att jag var polack. Ja. Och den har jag bevarat, så jag har den ännu kvar. Som en, ja, minne, men det är inte så roligt minne att ha den, men man vill gärna visa sig mina barn och mina barnbarn, så de får veta var farmor har suttit och var farmor har lidit. Och det var hemskt.